Tjolululu, den här är Lilla Al-Fadji, den tyngaste hudfadern. Och Zeina Mourtada, tyngaste matgudinnan. Mm-hmm. Och vi ska testa våra favoritsnacks. Det här är, hur uttalar du det här? Hummus. Det är hummus som man äter med pitabröd. Det är typ, ja men det är favorit. Mm-hmm. Jag älskar hummus. Du äter den i alla sammanhang eller? Ja, det står där, god till allt. Är den god till typ choklad och sånt också? Nej, alltså mer någonting saltigt. Ja, yeah. Och det här är din egen eller? Det är min egen. Flashigt. Okay, du får vara ärlig, jag blir inte kränkt. 100%. Gillar du vitlök? Jag älskar vitlök. Speciellt om jag är löken vit. Ja, okej. Krämig. Textur, 10 av 10. Smak. 10,5. Skulle du kunna ha det som en snack? Jag tänker det här kanske inte är så bra sängmat, hänger du med? Jo. Om har man en bricka kanske? Ja, rätt. En bricka, lite morötter, lite pitabröd. Ja. Yeah. Ja, fresh. Du är grym. Får jag ta emot, visst? Ja. Ta dyra. Det här är en banger. En riktig banger. Det här är min banger. Det här är min energidryck. Den är bra för energi. Ja. Om du vaknar en vi säger måndag morgon. Mm. Du är trött. Du ska gå till jobb. Du kan ta givetvis en kaffe. Men du kan också ta 4, 5, 6, 7, 8 banger. Alltså 6, 7, 8 jag skulle få hjärtat. Jag med. Alltså riktigt god. Thank you. Alltså skulle vi är värsta entreprenörer. Jag har en hummus, du har en bangerdryck. Vi kör vi. Vad tror ni? Let's get it. Säg till dem. Den passar date. Den passar movie night, den passar fine dining, den passar vad som vill du. Grabba banger, release the anger. Men om du skulle dricka den typ så här efter klockan 8, skulle du kunna sova då? Svar ja. Crack it. Där man kan säga är en ortens favorit. Jag älskar det här, jag kallar det bizzer. Bizzer, jag kallar den pipas. Eller bara solrosfrö. Det här är det bästa snacket som finns. Snälla, käka inte bizzer på bussen. Det är sant. Man har sett folk göra det. Det är sant. Gör innan du går på buss på busshållsplats. Alla sammanhang. Men de har tappat färg, eller? Varför är de vita? Kulturell appropriation de försöker göra. Alltså det är så jäkla gott. Och det här passar alla sammanhang, jag håller med. Verkligen, date night, movie night. Exakt. Picknick. Inte på bussen. Kör vi. Yes. Det här är en piece of heaven jag skulle säga. Maltes vesers. Det här choklad, den här har ju ursprung på Malta. Jaha. Har du hört det? Det visste jag inte. Nej, inte jag heller. Det här är också lite som bizzer. Exakt. De här jag brukar köra också innan gymmet. Jag tar ett starter pack så att får man good energy. Och kolla på den. Lite löjligt att de skriver mycket kalorier där per förpackning. Ja, exakt. Ska du äta choklad, bara ät. Vi vet. Strunta i kalorier, snälla. Vi vet vad det är. Man kan käka den som den är. Man kan göra också av den milkshake. Jaha. Du lägger den i mjölk och sen du shake it. Och ja, den funkar alldeles utmärkt. Det här är på min topplista. Topp 3. Yes! Vi har haft en munchies med Zeina. Det har varit jävligt flashigt. Vi har smakat våra favoritsnacks. De var banger! Och häng med på Instagram. Jag lägger matklipp varje dag. Vi kör vi.